En hallonsorbet. Oj, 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 vad gott. I Stryt tar vi den. Glass, äntligen ice cream här i Sverige. Den första svenska glassen på jättelänge. Det här missar Gunilla. Det ska hon bara veta. Jag och kameran har också bort. Montazami heter Dembo. Herregud, jag brukar säga hej, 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 hej. Svenskar är så fina. I love Sweden. Oj, oj, vad fin. Nu måste vi skynda oss tillbaka till Gunilla innan hon blir arg. Kom, kom. Gunilla!